oroa er inte. Det är alkoholfritt. Det är fredag idag. Alldeles underbart, kommer bli fisk i helgen, etc, etc. Och idag är en lite extra bra dag, för att nu har nämligen några riktigt fina nyheter släppts från AB Garcia. För som mig som teammedlem i Team AB Garcia så är det en av höstens höjdpunkter, de olika nya produkterna som kommer och att få testa dem verkligen. Så idag så pratar vi om AB Garcias nya spikespön. Yes. Det här är två stycken nya serier som är helt anpassade för fiske efter fiskarter med taggfenor. Tog mig ett litet tag att komma fram till att det är anledningen till att de heter Spike, men jag har inte fått det bekräftat, men jag tror att det är därför. Det känns logiskt i alla fall. Det är helt enkelt Spike X och Spike Pro. Kommer gå in på lite mer detalj vad som skiljer de olika serierna åt. Till att börja med så kan jag ju säga att ja, jag är med i Team AB Garcia. Det gör att när det kommer såna här nya grejer så blir ju mina reviews, recensioner på YouTube mer åt det positiva hållet av uppenbara anledningar. Men alla produkter som jag visar är saker som jag själv har testat, fiskat med och vet fungerar. Men strunt samma, jag har använt spikespön sen i juni ungefär, både Spike X och Spike Pro. Vi fiskar både abborre och gös, vilket är de två arterna som de här är framförallt tänkta till. Viktigt att poängtera att även om de släpps nu så rullar de nog ut i butikerna om inom en månad i alla fall. Så det kan dröja en liten stund innan ni kan få känna och klämma på dem. Men det här är i alla fall er första titt på de nya spöserierna som ABU precis har lanserat. Om man skulle kunna likna den här serien något med AB Garcia Beast-serien som släpptes för ett år sedan. Bara att den är gjord för tungt fiske efter till exempel gädda. Men de här är gjorda för lättare fiske. Och vi har ju lite likheter där i upplägget, att det finns en X-modell och en Pro-modell. Cool detalj va? Taggfena på butten, det gillar vi. Okej, vi börjar med Spike X. Det här är ju den något billigare spöserien. De kostar strax under 2000 kronor ungefär. Så ändå rätt så högklassspön även här. Även om de är lite mer budgetvänliga än storebrorsan Spike Pro. Spike X har Seaguide spöringar och AB Garcias egna rullfästen på sig. De har 30 tons grafit med nanoteknologi, så det är fortfarande väldigt fina material som används i den här serien också. Vi har EVA-handtag och jag hade varit jättenöjd med att bara köra med Spike X-spöna om jag inte hade tillgång till Pro-modellerna helt enkelt. Och det kan man väl säga att det har jag inte riktigt. Jag äger faktiskt inte ett Spike Pro i nuläget, men det finns några modeller som jag är riktigt sugen på att testa till nästa år. Som det är nu så kör jag endast med det här Spike X-spöt, som är ett 7 fot 6 tum 14 gram spö. Använder det mycket till dropshot till exempel. Det är väldigt lätt och känsligt, så funkar bra på lätta små beten och riggar och till exempel dropshot då. Sen så har vi då Spike Pro. En mer exklusiv serie för dig som är ett riktigt pro på det här med taggfenefiske. Skämt åsido, Spike Pro spöna är något mer exklusiva, framförallt när det kommer till de olika materialen som används. Det gör också att spöna kostar ungefär runt 2500 kronor eller lite till. Och för det får du 36 tons grafit istället för 30. Du får Fuji K-seriespörringar istället för Seaguide. Och du får Fuji-rullfästen istället för ABUs egna. Dessutom så har Spike Pro korkhandtag, men det handlar lite mer om tycke och smak. Så vi tar väl och summerar allt det här med den klassiska frågan: borde du köpa de här spöna? Och det är ju självklart helt upp till dig. Men är du på jakt efter ett nytt spö till abborre eller kanske gös,
så är den här, eller de här två spöserierna verkligen värda att titta på. De är fina spön med olika sorters modeller att välja på som blir perfekt anpassade för det fisket som du vill bedriva. Framförallt om du gillar att fiska med haspel eller du kanske gillar aningens mjukare spinspön till just abborre, så kommer det här funka väldigt bra. Finns inga riktiga så här 40 gram spön i den här serien, men det finns det ju i andra modeller såklart, så det är ju inget direkt att klaga på. Jag kommer nog använda till exempel det här Tech Hardbait spöt som är lite mjukare i kombination med mina till exempel Ike spön som är lite styvare nästa år. Men det var egentligen det för den här veckan, så tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna, så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er. Och glad fredag. Det är förmodligen inte fredag när ni ser det här, men ändå, trevlig helg på er.